Hej! Mitt namn är Kjell Johansson och det är jag som är lärare i kursen Maskinbefäl klass 8. Jag tänkte i den här korta filmen ge dig lite information om hur studierna går till. Först och främst så börjar vi med själva innehållet då. Och det är inte jag som har bestämt vad vi ska läsa, utan det framgår av en föreskrift från Transportstyrelsen. Du hittar föreskriften här bakom mig. Kan du slå in det i ditt sökfält på datorn. TSFS 2011:116. Och det är en ganska gedigen lunta. Bläddra fram eller scrolla ner till bilaga 4. Där hittar du innehållet i Maskinbefäl klass 8. Och innehållet är i grova drag maskinsystem, ellära, styr- och reglerteknik och drift och underhåll. Och när Transportstyrelsen pratar om en timma så menar de en lektionstimma à 40 minuter. Så du ska göra 80 sådana lektionstimmar à 40 minuter. I klocktid eller klocktimmar så blir det dryga 50, nästan 54 timmar har jag för mig. Så då vet du vad du har framför dig. Det finns ett inträdeskrav så som reglerna är idag när den här filmen spelas in. Och just nu så är det att det krävs ett läkarintyg för sjöpersonal innan du påbörjar dina studier. Kursen är helt teoretisk. Det är inga obligatoriska praktiska moment. Men det är självklart bra om det finns möjlighet att skruva på en motor eller på något annat. Det är väldigt lärorikt. Men det är inga sådana krav i kursplanen. Utan när du känner dig redo så ska vi avsluta kursen med ett teoretiskt prov, en så kallad examination. Och om du blir godkänd på den så kommer ditt resultat rapporteras in till Transportstyrelsen. Och sen kommer den upp i dina sidor på Transportstyrelsen i sjömansregistret. Det finns något som heter Mina sidor för sjömän. Där hittar du ditt läkarintyg och kanske andra kurser som du har gått. Du får också ett kursintyg hemskickat till dig med post till din brevlåda. Så ser det ut. Litteratur då, eller läromedel som vi kallar det. För maskinteknik så använder vi den här utmärkta boken. Den är ganska ny som du ser. Så vi får det absolut senaste när det gäller motorer och teknik kring motorer idag. Den är ju skriven för fordon, men eftersom en motor i en båt och ett fordon på land är väldigt, väldigt lika så använder vi den här boken. Sen har vi en del marina anpassningar som finns med i onlinekursen som vi tar i mina föreläsningar eller kanske i artiklar eller på något annat sätt. Den här boken finns både som digitalt läromedel, lite billigare, och den finns i fysisk bok. Så du väljer om du vill ha den i en fysisk bok eller om du vill ha det digitala läromedlet. Vi rekommenderar den fysiska boken. Det är lite dyrare men den är helt klart suveränt bra. Väl värd pengarna skulle jag vilja säga. Den går inte att beställa som privatperson av Glerup utan då får du köpa den av mig. Men har du ett företag så kan du skapa ett konto och köpa den vägen. För el använder vi också en bok från Glerups. Då är det praktisk ellära. Också en synnerligen bra bok. Inte skriven specifikt för den marina branschen, men den funkar jättebra i alla fall. Sen finns det en del marina anpassningar även här och det finns med i vårt material då, som du kommer hitta i onlinekursen. Sen har vi en liten del som handlar om hydraulik. Det ingår i maskinteknik, den här stora första delen av kursen. Den här boken är inte nödvändigt att du köper för att klara kursen. Det finns en föreläsning och det finns material i kursen. Men den är en väldigt bra bok i grunder om hydraulik. Skriven på ett väldigt bra sätt med överskådliga bilder. Så den rekommenderas varmt. Men inget krav som sagt. Den finns tyvärr inte heller som ett digitalt läromedel, vilket de 2 andra böckerna gör. Den här måste man köpa. Själva kursen då, vi kallar det för icke lärarledda studier. Då har du till din hjälp de här böckerna som jag nämnde. Du har artiklar, du har föreläsningar, alltså inspelade föreläsningar, filmer helt enkelt, liknande den som du lyssnar på just nu. Och sen har du övningsfrågor och det är övningsfrågorna som är liksom det fundamentala i den här kursen. Det är genom att du gör övningsuppgifterna
som du vet hur mycket du har kvar av kursen. När du har gjort alla övningsuppgifter, då har du gjort hela innehållet i kursen och är kanske redo för den slutliga examinationen. Möjligtvis att vi ska göra ett övningsprov innan dess, innan vi gör den slutliga examinationen. Så övningsfrågorna, det är de som du ska fokusera på. Det är de som ger dig en uppfattning om hur mycket av kursen du har gjort och hur mycket du har kvar. Om du behöver hjälp under kursen så kan du kontakta mig. Antingen via telefon eller e-mail eller via den chattfunktionen som finns då i portalen där du kommer studera och göra kursen. Vi svarar så fort vi kan. Står jag håller en annan utbildning så blir det svårt att svara direkt. Men så fort jag kan så kommer jag att svara på dina frågor. Det var egentligen allt. Så lycka till med studierna och om inte förr så ses vi när det är dags för examinationen. Den bokar du på plats, eller du bokar den av mig när du känner dig redo för detta. Och så bestämmer vi tid och plats för den. Som sagt, lycka till med studierna.